Det är bra. Sen kan du vända på. Nu du, nu är du i bild här. Filmar nu? Nu filmar jag. Filmar du? Jag filmar. Nej, är du seriös? Är jag för nära nu? Nej, är du seriös? Filmar du? Ja, jag filmar nu. Fan. Är jag för nära för jag ser inget? Nej, men det är lugnt. Jag ser mig själv alltså. Men du. Ja. Ja, lite mer åt det hållet. Lite till. Där har jag. Ja, jag har såna jävla äckliga ögon. Fan, det är ju night vision. Jag tänkte jag hit och så. Ja. Ja, se. Grabbar. Här är jag. Sitter jag i fjol. Kommer med på YouTube. Jag har lustiga ögon. Tänker att hitta något jävla lustigt fenomen på kameran nu som visar ett spök. Nej, nu är det pannan. Nu är det pannan. Nu får du zooma ut. Där är jag. Nu är det på en T5. Och äste till en jävlig gång. Ja, i alla fall. Ja, i alla fall. Jag tänkte... Ja, jag tänkte berätta om min barndom då. Att... när jag föddes. Föddes du? Ja, jag kom från pappas pung in till mammas vagina. Är du säker? Så, ja. du bara bildades inte i en vattenpöl någonstans? Jo, det var så här att jag var son till Napoleon. Den femte? Napoleon. Och hans kusin, han var förtjust i kalla sopor. Sopor? Han kokade ett ägg och han dog efter 2 minuter. Ja, när han åt ägget? Nej, han dog bara på 2 minuter. Så han kokade ett ägg som hade dån. Jaha. Jo, men i alla fall att... Oj. Ja, men... Nej. Men att... Nej, full. Skål. Skål. Nej, vad gör du? För att jag siktar ju helt fel. Ja, men kan du inte kolla? Så håll den så. Försök hålla den så hela tiden nu. Bra. Jag är inte speciellt nyktig heller, så det är lite svårt att sikta. Nej, jag ska berätta hur mycket jag druckit ikväll. Alltså, jag har druckit 2 jävla folköl. Så jag har druckit 3 starköl. Nej, 2 starka och sen en jävla stor jävla fet mintu black. Och 2,5. En och en halv mintu. En och en halv mintu och sen dricker jag min 3:e jävla folköl som motsvarar 5 öl ikväll. Det motsvarar 4 öl eftersom folköl inte riktigt snäka. Däremot har du pissat som en häst under kvällen. Jag har fan pissat minst 4 gånger. Jag har räknat. 3. Ja, 4. 3 gånger på puben och 1 gång på vägen hem. Men att du håller ju koll på räkningar, va? Jag håller koll på allting. Du har ju fan inte pissat något ikväll. Jag pissar en gång. Ja, håll den lite läge. Lite. Där, lite till. Sen zooma utåt. Zooma utåt. Lite mer. Där har jag. Där, alltså fan, nu ser jag mig. Fan, så jävla lustiga ögonen här. Alltså, det är night vision-grejen. Ja, alltså det är äkta jävla Ghost Hunters Tap, så att man skulle kunna jaga spöken med den jävla kameran, så man... Jag lustiga ögon. Men nu zoomar in på pannan. Du får hålla den lite lägre än, lite till. Sen zoomar in. Zooma in. Mer. Kom igen då. Där. Lite till. Neråt. Zooma ut. Uppåt. Upp. Nej. Lite ner. Zooma ut. Zooma ut. Kom igen. Så. Lite ner. Där har vi ögonen. Sen zoomar ut helt. Där har vi det. Du? Ja. Hur säger man det på da? Roger that, roger out. Klipp.